Får man använda grenar, löv och annat som kommer utifrån naturen? Ja. Ja, ja. Den var enkel. Ja. Snabbt och enkel. Ja. Nej, jag förstår vad du menar, jag förstår frågan. Och svaret är ja. Jag tycker att ibland så kan det finnas en väldigt ogrundad rädsla för att ta in saker från naturen, för att man skulle kunna få med sig någonting utifrån. Och alltså något som skulle då kunna skada reptilerna. Och kan man få med sig något utifrån så skulle det kunna skada reptilerna. Ja, klart man kan. Teoretiskt sett så är allt möjligt. Det man skulle kunna tänka sig att man är rädd för, det är myror. Jag personligen i alla fall vill inte ha in myror i terrarierna, för de kan vara svåra att bli av med, de kan faktiskt irritera reptilerna ordentligt, speciellt om det är rödmyror eller så. Och sen så är det ju då, det är naturligtvis så att vi har reptiler och amfibier ute i naturen i Sverige som har parasiter och mikroorganismer som skulle kunna överföras till våra reptiler fångenskap och potentiellt skulle kunna skada dem. Grejen är ju bara den att risken att få in något sånt och i tillräckliga mängder för att det faktiskt skulle skapa ett problem är så ytterst liten, så att det är ingenting som jag tycker att man behöver vara nervös för. Vet man med sig att man har en stor population skogsödlor på en viss äng nära trädgården eller i trädgården, så behöver man kanske inte plocka sina grejer precis där då, och kanske inte behöver plocka dem vid en lekdamm där det finns en massa grodor precis då. Men annars, alltså, så länge man tänker till lite grann och om man vill då, så skölj av grejerna lite. Personligen så plockar jag bara in saker rakt in och stoppar in dem rakt in i terrarierna. Fördelarna med det är att man får med sig småkryp. Man får med sig, om man tar lite, så det kommer med lite jord, så får man med sig jordbakterier och annat som faktiskt bidrar till det här, vad ska man säga, levande, bioaktiva tänket som jag tror på och tycker är förnuftigt. Ofta de råden man läser där det står att se till att sterilisera allting och vara jättenoga och jätteförsiktig, de kommer från USA. Många av dem. Och i USA har de en helt annan situation. De har en mycket större herpetofauna. Alltså det finns otroligt mycket fler arter reptiler och amfibier, och densiteten är ofta mycket högre. Så där är det större risk att få med sig någonting. Men även där så tror jag väl kanske att det är lite överdrivet. Förutom i de områdena där det finns sjukdomar, alltså som vi vet med oss är väldigt smittsamma. Det finns en ny svampsjukdom som går på ormar till exempel i USA, och kutridsvamp på amfibier och så vidare. Så men generellt, nu blir det långrandigt som vanligt när jag börjar babbla. Men generellt svaret är definitivt ja. Plocka in grejer utifrån, var inte särskilt nervösa. Tänk lite på var ni plockar dem. Så länge ni gör det så är det absolut ingen fara. Det blir lite paradoxalt när vi springer på mässor och köper djur till höger och vänster och stoppar in dem till våra andra djur utan att alla kanske inte ens har dem i karantän, och sen så blir man nervös att plocka in saker utifrån. Det tycker jag är en bra sån här parallell och bra sak att ha med sig i bakhuvudet. Jätteklokt med någon slags biosäkerhetstänk, men fokus bör inte ligga på huruvida man ska plocka in saker utifrån eller inte. Tack för att ni kollar på klippet. Ni får gärna ge en tumme upp och prenumerera på vår kanal.